Kära församling, ni lyssnar här idag på sånger som handlar om livets stora gåta. Livet kan vara smärtsamt och ibland svårt att förstå. Men jag är här för att berätta att det finns något mer. Evigheten. Platsen där inga tårar finns, inga krig, ingen tomhet och inget mörker. En plats där glädje, frid och sann kärlek regerar. Platsen är himlen, biljetten är Jesus. Han tillhör äran, makten och härligheten i evighet. My birthday.